Jag heter Jonny Ivarsson Pålsson, 54 år, bor på Södermalm, Stockholm. Jag heter Sofia Ivarsson Pålsson, är gift med Jonny Ivarsson Pålsson. Första signalen att det är något som inte stämmer, det är att man sover dåligt. Sen började man prata med folk och kanske läste lite grann och insåg att ja, men det kan ju ha en koppling kanske att jag snarkar. Jag gick upp i vikt också så, här, så att jag började känna att hälsoläget var väl inte 100. Så här. Och då förstod jag liksom att det här kan ju vara, och det kan ju vara värre än att man bara snarkar. Ja, jag har påtalade det under ganska lång tid innan något hände och köpte väl så där lite små presenter från apoteket för prövan, och var plåster och det var, men det var ju egentligen ingenting som fungerade. Sen började det här liksom bli ett stort problem, att jag kände mig verkligen inte utsövd. Så jag tänkte jag kanske måste kolla det här. Jag fick träffa en läkare då som berättade om vad det eventuellt kunde vara, att vi skulle undersöka det. Och sen så fick jag ju med mig då en liten låda eller en liten väska med hem. Och sen efter ett tag så kom det liksom något. De kallade sig att nu finns ett resultat och nu behöver vi diskutera. Under rätt lång tid i alla fall. Då testade vi en sån här bettskena. Och efter några år, så jag gick ju på kontinuerliga kontroller då, så efter några år då, så såg jag läkaren att du har apné. Jaha, vad är det då? Ja, det är rätt allvarligt. Du, när det var som värst, du vaknar varannan minut. Du har 30 apnéer i timmen. Så jag bara tänkte, herregud, jag vaknar varannan minut. Det är liksom, det är sanslöst. Sen när jag väl provade den här CPAP som jag lärde mig att den heter då, och insåg att oj, man behöver inte vara helt slut när man vaknar. Man kan faktiskt få ut sövd. Det här är ju fantastiskt. Så sömnen blev ju faktiskt otroligt mycket bättre. Det var ju rekordsnabb skillnad. Med en gång så försvann snarkningarna. Och han var utan snarkningar en hel natt. Det var ju unikt så att säga. Nej, men hade jag förstått det, hade jag vetat den skillnaden från början, då hade jag nog testat det tidigare.